hemmapremiär mot Falun och det villas inte riktigt av dem. Nej, det gjorde inte det. Vi har tappat en del av spelet som vi har haft här på försäsongen. Tyvärr är det så. Hade vi kommit upp på den nivån så då hade de fått det mycket, mycket tuffare än vad de fick idag. Det började bra. Ni hade både 1-0, 2-1, 3-2 där, men det var 3-6 till slut. Varför blev det så? Ja, vi framförallt så är det så att vi spelar lite för långsamt, vi spelar brett. Vi har inte samma genomgång genom mittzon som vi har haft på försäsongen framförallt. Lite stressade ser vi ut också i vårt försvarsspel. Och det är mycket tajtare och mer planenligt än tidigare då, mot vad vi hade idag. Så vi får försöka komma tillbaka på den nivån som vi har haft på försäsongen. Ni fick ju 2 5-or mot er och Falun fick ingen. Kan det ha varit stor betydelse att ni förlorar matchen? Det är klart att framförallt första 5-an vi får, så ser man att matchen ändrar karaktär under den 5-minutersperioden och även efter den. Den sätter en liten prägel på matchen. Absolut gör den där. Det påverkar. Vad har du att säga om de 5-or ni får? Nej, alltså det är väl första 5-an är väl ett halvdåligt beslut. Och men situationen är ju bedömningssak naturligtvis. Det går fort ut för domaren och sådana saker. Det är onödigt i den sekvensen på matchen att ta de där skärarna in i den situationen. Men man ska också veta att han vänder ryggen till spelet precis när det händer sådana saker. Men det finns också en omtanke om varandra när vi spelar. Vi behöver ta hand om varandra också. Så är det. Så att det är upp till domaren. Det går fort ut där. Jag börjar med 2 raka förluster och nu ska ni åka till Tierp. Vad ska ni göra för att bryta förlusterna och ta hem en seger? Ja, vi ska komma tillbaks till vårat spel genom mittzon, våran backchecking som vi har och våra ingångar i anfallszon som vi kommer åt det här. Vi ska jobba som ett lag och minska ytorna som vi ger till motståndarna, de ytorna som vi ger motståndarna idag. Spela lite rakare också. Kommer vi få se ett annat Borlänge borta mot Tierp nu? Definitivt.